där då. Då drar vi igång pojkar 14, finalen. Nu ska vi säga, närmast på banan har vi Filip och Valdemar. Ja, och längst bort så har vi Sveriges svar på Chingotto Teo. Vad är det? Eddie och Ludvig. Ja, ja. Smashen sitter ju. Ja, vad tror du? Då är vi igång då. Har vi någon förhandstippad favorit? Nej, båda två omtyckta lag. Ja, kan bli jämnt. Hoppas vi. Båda två bra lag. På höger sida har vi Ludvig Jensson. Han är just nu rankad topp 3 i Sverige bland 14-åringar och hans partner Eddie är rankad nummer 9 i Sverige. Så har vi Valdemar och Filip. Valdemar är nu rankad topp 8 bland 14-åringar och hans partner Filip är rankad topp 14. Så jag tror jag kan bjuda på en bra match här idag. Nu är vi igång, första bollen. Går på Bajardan. Oh, det är tajt. Fin volleydel där. Eddie lägger en lob. Oh, snyggt släpper mellan benen. Och där trycker han. Ja då. Och den får upp den, men den är lång. Nu ska vi börja med 15-0. Nu ska vi se om vi kan få igång. Ja. Hoppsmashen av Ludvig.
och han avgör poängen och vi har 15 lika. Sådär. De håller inte igen i alla fall. Nej. Det är bra serv. Loppar den fint där men... löser mitten. 30-15. Boostar den. Fin kick mot Galla där. Den träffar skarven där. Stöts in mot mitten. Svår att ta. 40-15. Och där. Den räddar han. Den är bred. Ja. Det var första gamet. 1-0 till Valdemar och Filip. Ja, Ludvig servar. Och han går för den. Fint i mitten och så trycker han. Fint. Ja, han håller inte igen på sina smasha. På sina smashar. 15-0. Har vi andra serv. Den är bra i mitten. Mycket fint av Filip. 15 lika. Den är en bra serv. Och den är nog rätt va? Ja, den är bra. 30-15. Lite kort lov där. Kort. Och de pressar bra. De fortsätter pressa Eddie. Men han håller undan. Och den går ut. 40-15. Lite bred och vi har 40-30. Mm. Bra tanke men... den är bra. Snyggt. Vi har ett lika. 1-1, båda håller sin serv. Och då har vi Filip som servar. Yes. Den är fin. Den är. Det blir lite diskussion om den. Dömer de in den eller? Lite osäker faktiskt. Jag tror de dömde dit den där. Gör de det? Ja. Det gör vi så då. 15-0 i så fall. Ja, vi får se. Den är ut. Över 15 lika. Och det är bra serv. Fin lobb. Det är lite kort. Lägger den fint i gallret där. 30-15. Och den känns lång. Andra serv. Den är bra lob. Och han droppar den. Snygg räddning. Och den blir lite kort.
Vi har 30 lika. Och den är perfekt den serven. Det är en fin rak barskärda där. Snyggt volleyspel. Vi har 30-40. Ska vi ha matchens första break? Kanske det, kanske. Bra serv. Det blir kort. Han trycker. Oh. Och den är bred. Lång. 40 lika. 40 lika. Golden point. Jag väljer att laga att Ludde ska ta den. Och den är lite kort och han trycker. Han hinner inte. Och de håller sin serv. Vi har 2-1. 2-1. Oddshammar och Sterner. Ja, det är än så länge är det ingen som har något direkt övertag, utan det känns som att det är, ja, det är ett bra spel. Ja. Kommer det att bli en jämn match? Ja, just nu känns det som det. Och vad har vi? Är det Eddie som sa alla? Tror jag nu. Ett, två. Och Eddie servar. Den är bra. Han går på lobben, den är fin. Oh. Och den sitter i nät. Vi har 15-0. Och han passerar. I mitten. Perfekt. Eddie försöker rädda bollen med en trickshot, men misslyckas. Vi har 15 lika. Och den är bara den servern. Oh, är den lång? Nej, den är perfekt. Nej, lobb. Fint. Och den blir lite kort. Han trycker på Eddie. Den fortsätter. Ner fint, ja. Mot sidoväggen. Det är inte mycket att göra. Det ser ut som den tog skarven där, va? Ja, då är den tuff. 15-30. Ner fint mot sidoglaset. Och han trycker. Fortsätter. Bra tempo. Fint försvarsspel. Nu smäller det. Där är jag. Valdemar. Bra tryck. Vi har 30 lika. Ja. Och den är i galler. Bra tempo ner där i sidoglas. Oh, den är på nätkanten. 30-40. Då är det breakläge, va? Den är perfekt serv. Och det är bra lobb. Han går för Bajardan. Fortsätter. Lobben som blir lite kort. Lite kort, ja. Den är bra. Oh, han tar den. Jag kan göra den fint där i hörnan, men Ludvig tar den. Oh, fin dropp. Oh, den är perfekt mot gallen. Och där har vi matchens första break, va? Ja, 3-1.
Vi har Valdemar som servar. Det är en bra serv. Det är servs. 15-0. Och den är kort. Och han sätter den perfekt i gallret. 30-0. Jag tycker Filip har lagt många bra bollar ner i gallret. Ja, han hittar den vinkeln. Ja. Det gör han bra. Ja, fin serv. Oh, den är i nät. 30-15. Den är bra, den serven också. Och den går ut. Lite lång. 40-15. Och de lite håller enkelt misstag där. Har vi sidbyte? 4-1. Det känns ju lite som att de har tagit grepp om matchen. Har spelat bra, inte så mycket misstag. Han är en väldigt fin serb. Ja. Och det tog de lite på poäng på. Ja, nu gäller det att de håller sin humöret sin serv här. Ja. Humöret och att de håller sin serv här. Ja. De är fortfarande bara ett break ifrån. Så. Håller de bara serven så är de kvar i matchen. Och då har vi Ludvig var som servar. Ja. Och den är i nät, andra serv. Bra tryck, och han räddar den. Oh, den går ut. Bra tempo annars. 0-15. Och den är perfekt, den lobben. Oh. Och den är bra, den lobben. Eddie släpper ner den hörnan. Lobbar mot mitten. Och där smäller det. Den är nog bred. Eller? Den sitter nu. Ja, den är. Nej, den är ute. Jag tror den var ute. 15 lika. Båda lagen har väldigt bra försvarsspel tycker jag. Ja. Och där, och den går ut. Ja, det är lite synd. Mm. 15-30. Sitter den perfekt? Sitter bra i hörnan där. Den är precis på linjen. 30 lika, det behövde de. Och den är bra ner i hörnan där också. Och den är ut. 40-30. Fördel servare. Mm. Nu har möjlighet att ta hem detta gamet. Det är bra serv i mitten. Bra lob där. Och den är också bra. Eddie går på nät och sätter den i nät. Vi har golden point. Vem tar den? Filip väljer att returnera den. Det är lite halvviktigt att de tar den här nu. För att vara kvar i matchen. Och den är bra, den serven. Och, ja då, vi har ett servets. Bra serv. Där. Har vi 4-2 till Valdemar och Filip. Ja, det var viktigt. Ja. Kan de ta ett break här så? Då är de tillbaka. Ja. Den är lång.
Och det är en bra, bra lob. Oh. 0-15. Och den trycker han bra. Är det räddaren? Oh, det är bra räddat. Är det lobbar? Han studsar oh. lite för mycket. Och han lägger den mot gallret. Ja, den är riktigt fin. Ja, det är riktigt fint. Ja. Den är bra serv. Han pressar. Går för den. Ja, den gör han bra. Lägger ner den fint där i sidoglaset. Ja, du försöker ta den mellan benen, men når den inte riktigt. 15-30. Oh, det är en bra lob. Han fortsätter pressa. Och den är bra, den lobben också. Och han smäller. Fram, fram, fram. Ja, det når den inte riktigt. Har du 30 lika? 30 lika. Ja. Den är lång. Då spelar de den. Ja, det gör de. Och han går mot gallret där droppen. Och en till. Den kändes som att den var i glas där nästan. Fint räddat av Ludvig där. Ja, verkligen. Ryggen. Har de breakläge nu? Oh, den är bra, den lobben. Fin lob. Fin höjd. Han släpper ner den och får bara skärden. Nej, det blir lobben. Och den är lite kort den lobben. Ja, lite låga. Det är bra. Oh, de har breaket där. På nätkanterna. Lite flyt, det får man ha. Ja, det behövde de. 4-3. Ska jag säga att Ludvig och Eddie är tillbaka i matchen? Ja, jag tycker man har haft två bra, bra game. De har spelat fint. De har ett par bollar de har pressat Eddie, men han har... Ja, man har hållit i bra. Varit lite kort i lobben ett par gånger, men ändå fortsatt och försvara sig bra. Nu gäller det bara för Valdemar och Filip att hålla samma humör uppe och inte gå ner sig själva. Ja, de har inte visat att de sviktar i humöret, utan tycker ändå ja, det är viktigt. Lite otur med bollen där på nätkanten, men det är ju... Då har vi Ludvig. Är det Ludvig som servar eller är det Eddie? Det är Eddie som servar. 3-4. Och den 2-9. Nätkant där, ja. Och den är bra, den är djup. Och han trycker och den är snygg. Den är den fint där mot hörnan. Bra tryck, bra tempo. 15-0. Den känns lång när den är inne. Och den blir kort och där trycker. Och han räddar. Bra räddning och den går ut. Ut. Lite flyt. Och de har 30-0. Oh, den är bra, den serven. En bra retur. Och fin lob nere i hörnan. Han sitter precis. Han boostar den. Och där. Och den är bra. Bra tempo nere i hörnan. Ja. Och bra dropp. Går på nät. Oh, han är lite sen och sätter den nätkant. Ja, ah, lite synd.
Skulle varit lite snabbare på nätet. Ja. 30-15. Och det är en bra lob. Han går för kicken här. Ja. Och den är kort. Den löser mitten. Och den är bred. Många fina, långa bollar idag. Mm. 40-15. Och han smäller. Det är nog diskussion om den var inne eller ej. Jag tyckte den kändes inne. Men, tyckte han smashade lite? Ja, jag tror så. Men ja. Jag tyckte det såg ut som det var inne. Men vi ser ju inte lika bra här uppifrån som de gör på banan. De servar om den. Nätrullare. Edi lobbar den fint. Där ser han fint. Där ser han trycker. Och där smäller han. Kom igen, kom igen. Nej. Oh, han missar den där. Oh, det är inte långt borta. Bra tryck i smashen. Ja. 40-30. Se om de tar denna. Den är lite lång. Lägger ner den fint där i hörnan. Oh, den är precis inne. Lös mot mitten och den är bred. Ja. Och de håller sitt servegame. Vi har fyra lika. Nu är det ju riktigt spännande. Jag tycker Eddie och Ludvig hade två bra game. De kändes som att man hade övertagit, men nu är det jämnt. Ja. Och då har vi Valdemar som servar, va? Och den är bra nere där. Oh, han drar ut den. Det är ju rätt att gå för den. Kan jag tycka. Jo, men jag håller med. 0-15. Det är bara att han vågar gå för den. Absolut. Oh, den är... Nej, den sitter fint. Droppa ner den i mitten. Han går mot kicken där. Ah, den är snygg. Ah, det är så snyggt. Det är riktigt fint. Perfekt avvägd. Vi har 30-0. 0-30. 0-30 har vi där. Yes. Ja, det gjorde han bra. Och det är en bra lob. Den kommer tillbaka. Oh, Eddie sätter den nät. Lite enkel 15, miss. 15-30. Och den är ut. Vi har andra serv. Och han går på nät där. Ja, det är fint. Bra servretur och följer upp den bra. Och vi har 15-40. Snyggt efter en sån retur att han följer upp den. Han gör det riktigt bra. Den är lång. Andra serv. Så kan lägga den i gallret, men lite lång. Slarva lite. Vi har 5-4. Ludvig och Eddie vänder. Ja, just nu tycker jag de spelar riktigt bra. Ja, de vågar spela aggressivt. Ja. Och sen så har Filip och Valdemar, ja, men de har haft lite anförstör och kanske lite uttur. Jag vet inte om det är lite närvar. Ja. Um.
Men det är ju lite tufft. 5-4 och serv mot sig. Ja. Och då har vi nog Ludvig som servar, va? Det tror jag nog. Då servar de för set här. 5-4. Och den är bra den serven. Det är service. Riktigt bra lagt den där i hörnan. Ja. Bra start på gamet. Han lägger den mot mitten och den lobben är bra. Här i... Oh, ja, den är riktigt bra. Beckenbachaden. Så bara dör över nät. Det var inte mycket marginal på den. Nej, det var det inte. Ja, men det gör han bra. Ja. Ja, vi är 30-0. Mm. Den kändes... Lite långt tycker jag. Ja, men kändes... fortsätter att spela. Det är diskussion. Ja. Nu blir det nog lite diskussion. Serven kändes lång. Men Valdem hade dömat ut den. Nej. Och de fortsätter ju spela på den. Så ja. Det är nog en förlorad poäng där. Ja. Det är ju Valdemar och Filip som dömer. Det är på deras sida. Ja, 30-15. Jag går på nät, trycker, den är bra. Det är han snyggt. 40-15. Ja. Ja, det är viktigt att inte låta sig bli störd av en sån, av en sån sak. Utan att man fortsätter. 14-15. Så var de hem setbollen här. Ja, den är lång. Ja. Andra serv. Setboll. Där. Och det är en bra lob. Stötsar upp lite för mycket. Ja. Där ja. Oh. Och den är ut. Ja, 40-30. Mm. Kändes som han fick träffen lite bakom sig. Där. Han fortsätter lobba Eddie. Den är fint där rak. Ja, det gör han svårt bra. Svårt för Ludde. Lägger löst och fint ner. Ja. Och det är golden point. Det som kändes som att de hade gamet. Mm. Är det Filip som tar emot den? Ja. Och så mot mitten. Och lobbar Eddie. Och han lobbar tillbaka. Den är bra. Bara skär den när han lobbar. Mycket lobb, jag tror. Den sitter fint. Den sitter perfekt. Oh, den är. Och den är lite lång. Den är lång. Och vi har 5 lika. Vi har ett break där. 5 lika, ja. Lite närvar. Ja. Ja, ja. Det kändes som de hade det, men lite onödiga misstag. Ser inte så glad ut på full... På denna sidan. Nu har vi andra serv. Ja. Och det är bra lobb. Han lobbar tillbaka. Oh, den är snygg. Han droppar ner mot sidväggen. Fin tempo. Ja. Han är långt in på Eddies sida så gäller det att få ner den bra. Ja. 0-15. Och det är en bra server. Han trycker. Han når inte. Filip är nära då. Och vi har 15 lika. Ja. Det är en bra lob. Han går på nät. Går han på skärdan. Han trycker. Oh, lägger ner den fint på Eddies fötter där. Och han lobbar.
Han får en bra vinkel men han sätter den i nät. Och vi har 15:30. Det är en bra lobb. Det är en bra lobb i den här hörnan. Den blir lite kort. Han lägger lös mitten. Nu kom. Nej. Lite korta. Han blev lite försiktig och blev straffad. Ja, Ludvig gör det bra. Vi är 30 lika. 30 lika. Det väger lite fram och tillbaka nu. Och där smäller det. Den går i nätet. Ja. 30-40. Och vi har breakball här. Och den går ut. Och där har vi breaket. 6-5. Ja, det vägde fram och tillbaka i det gamet. Jo, nu är det tajt. Ja. Ja, ska vi se om de kan serva hem det här. Ja, spännande match, för jag tycker det har vägt lite fram och tillbaka. Ja, men det är tajt mellan lagen. Ja, och sen så. Jag ser om de servar hem det eller om vi får ett tiebreak. Spännande här nu. Där. Och jag tror vi har Redi som servar. Ja. Den är i nätkant, andra serv. Och den är lite kort, Eddie trycker. Och det är en fin dropp. Ja, den gör han bra. Passerar Ludde fint där. Ja, han gör honom en lite för bra lucka där. Ja. Han lägger ner den mot sidglas och sen släpper han sidvägen. Den var skärdan är fin. Och han blir kort i lobben. Den är ut. Filip försöker hitta gallret men... Den är fint rakt där. Och han går för den. Nej. Och vi har 15:30 där va? Ja. Ja, chansar lite. Ja. Men den smashen så långt bak och den gick inte hem. Men den följde upp med en bra serv. Ja. 30 lika. Och en bra serv. Och en snygg volley. Och den blir lite... Han boostar den. Fin. Och den är ut. Där ja. 40-30. Ja, bra tempo. Då servar de för set nu. Thank you.
Och det är... Lobben är den för... Och den är ut. Den såg annars ut. Det var perfekt den lobben. Ja. Då har vi 7-5. Där så va. Fint. Ja, det var spännande. Första set, mycket jämnt. Ja. Lite känns nästan som att det är lite småmisstagen som avgör. Ja. Lite närvaro. Men jag tycker det är lite skoj att Ludvig han fegar inte för att gå för smashen. Nej. Han trycker på bra. Eddie har ju fått slita rätt hårt i försvarsspelet. De har lobbat honom rätt hårt, men jag tycker ändå han har gjort ett bra jobb. Kämpat på bra där. Och det kändes lite som det hade kunnat gå båda vägarna i första set. Ja, men... De hade marginalerna med sig. Men det är nytt set, nya möjligheter. Har vi Valdemar som servar. Nu gäller det att de håller sin första serv så att de inte tappar. De hänger kvar i matchen. Och den är nog ut där i galler. Andra serv. Och den blir kort. Och den fejkar den där. Luder där upp den. Bra serv, den går på nät. Mycket bra duell där. Ja, bra duell, ja. Han sätter den i nätkanten. Och det är 0-15. Och det är bra serv och bra retur. Och han lägger den ner. Riktigt bra lagt den raka där. Ja, det var snyggt gjort av Eddie där. Lägger ner den på fötterna mot sidväggen. Det är 0-30. Och den är perfekt, den serven. Han går för Bajardan. Han lägger den mot kroppen. Snyggt. 15-30. Ja. Nu känns det som det är match igen. Ja, nu är de tillbaka. Ja, det är viktigt. De behöver ta sitt servegame här. Ja. Lite kort lopp. Och han lägger ner mot hörnan. Det är fint ner i sidoglaset. Ja, det gör han faktiskt riktigt bra. Ja. Den ligger i nät. Och det som var 0-30 är nu 40-30. Den kändes nästan lång, men de dömer in den. Och vi har golden point. Och han tar den i... Ludvig tar den igen. Och han går på den raka, men... Han träffar gallret där. Träffar gallret. Ja, han blev lite stillastående. Jag tror han tog den lite för nära kroppen. Ja, och det var game. Och då har vi... 1-0 där. Åtsamma och... Sterner. Jag tror det var viktigt för matchen att de höll sitt... Ja. Det är jobbigt att förlora ett set och sen tappa servegame direkt. Så det gjorde de bra. Och det är en bra lob mot Eddie. Han gör en boost. Så
in ett galler där, tror jag. Och nu tror jag han... Han har fake-smashen, men han räddar den. Nu trycker han. Där är han. Mycket fin hoppsmash där av Ludvig. Ja. Snyggt där med fake-smashen. Sen så... Hoppar han in där och avgör den. Ja. Mycket fint. Bra tempoväxling. 15-0. Och han släpper ner den i hörnan. Och får till kombaskärdan. Han drar den. Oh, det är han lägger den bra där. Är den inne? Ja, det är den nu. Ja. Det var inte supermycket marginal. Nej. 15 lika. Och den träffar nätkanten. Andra serv då. Oh, den är bara den serven. Och där smäller han. Smashen. Kanske inte det bästa läget att smasha på, men... Ja, jag vet inte. Jag gillar att han går för det. Ja. Det är en bra serv. Oh. Oh, det är precis den inne. Här, han går för det igen. Mycket fin smash. Ja, han håller ju inte igen. Det är ju synd att anklaga honom för det. Ja. 30 lika. Där. Oh, det var lite för mycket så Filip kan lägga ner den där fint. Ja, han följer upp det bra, Filip. Ja. Och det är 30-40. Har vi breakball? Vi har breakball. Där. Oh, den är snygg. Lobben blir kort och han går från raka smashen. Det är mycket fint. Helt rätt alltså. Ja. Han läste det bra. Vi har golden point. Filip tar den. Och den blir kort, den lobben. Kommer bara skärdan och han räddar den. Nöter ner Eddie mycket i försvaret. Ja, han står upp bra. Han gör det riktigt snyggt nu. Och den är... Oh, den är in mot glas. Ah, det är inte mycket att göra åt. Nej. Och där har vi breaket, va? Break, ja. De börjar andra set ganska starkt. 2-0. Ja. Det luktar träsättare. Ja. Ja, det har varit roligt. Ja. Och det är bra serv. Och det är ett service. 15-0. Ja. Och den ligger bra ner mot törnan. Och den går ut. 30-0. Ja, ah, den är lång den servern. De spelar den ändå. Han trycker. Följer upp den med en volley. Han trycker ner den fint där med backarna. Lite oensam som ska ta den. Ja. Men den är bra den volleyn. Oh, han lägger bara längs vägen. Snygg boost. Och den är perfekt, den lobben. Syn. Ja. Släppte ner den där. Vad har vi? 40-0. Ball av. Och den.
Snyggt av Eddie. Han följer upp med att sätta den i nät. Och vi har 3-0 här. Ja, de behöver nog ha varit... Ja, lite mycket missar. Ja. Sen känns det som att de har kanske haft lite otur några bollar, men... Ja. Ja, momentum skiftar snabbt. Och Filip och Valdemar har spelat bra. Ja, men de har nött ner motståndarna väldigt bra. Ja, jag tycker de har varit stabila. Ja. Och första set hade de en del onödiga missar, men det har vi inte sett något av nu. Utan jag tycker de spelar riktigt bra. Ja. Nu har vi ett tröjbyte där borta. Jag åker lyckotröjan på. Ja, alltså ska de hänga kvar i andra set. Så nu gäller det nog att de tar sin serv. Och den är bra serv. Oh, kanske inte skulle gått för den. Oh, han lägger den i nät. Ja. Ja, lite onödiga missar. Ja. De behöver hitta tillbaka. Och den är bra, den serven. Där har vi ett service. Det kan ju vara skönt när man har slavat bort två bollar och haft två anfostare och få en gratis poäng så. En till bra serv. Jag går ner den fint där. Och den är bra. Oh, den är precis inne. Tar han den? Nej, han är inte riktigt. Det stöts upp lite för mycket där, va? Ja. Och vi har 15-40. Oh, den är bra serv också där. Och han går för den. Fin rakt där. Oh. Ja. Det... Och vi har ett break där. Ja, 4-0. 4-0. Ja, just nu har de lite stolpen ut. Ja. Och han står mot bra. Och den blir kort, nu smäller det fram. Och Ludde touchar tyvärr nätet där. Ja. Det är bara serv. Åh, vilken servertur. Han lägger den rakt fint där och följer upp den och går på nät. Jag såg inte riktigt där, men... Ja, det gjorde han bra. 15 lika. Där smäller det. Eddie är där. Och det är en bra lobb. Nu smäller det. Smashen. Där. Valdemar försöker blocka där. Helt rätt. Jag tror det var bra för självförtroendet att få med sig den poängen. Och få just med en smash som han har fått mycket utdelning på tidigare. 15-30. Och den raka. Sitter den i glaset? Det gör den nog. 30 lika. 30 lika.
Oh, den är bra. Den, men den är kort. Det är fint mot Gallet att han boostar. Och den är bra. Den studsar inte ut mycket. Nu, det går in där och... Där, ja. Vilken Bajada. Mycket bra lagt där. Ja, ja, det är skoj att han fortfarande... Att han vågar gå för det. Ja, trots att de ligger under. Ja, och... Har haft lite missar. En bra servertur. Den blir kort. Eddie gör bra i mitten. Och den är snygg. Han placerar den bra där. Och där har vi breaket. Ja, 4-1. 4-1. Ja, det var nog viktigt för dem. Jag tar den bollen. Ja. Om de håller sin serv nu så skulle jag säga att de är tillbaka. Ja. De kan kanske breaka nästa. Ja. Håll. Ta sitt servgame och håll humöret uppe så. Så är de, kan de vara tillbaka. Ja. Vi har Ludvig som servar. Och den är bra den servern. Och den känns lång. Ja. 15-0. Och det smäller. Det går för att man kickar ut den. Där, ja. Mycket fint där. Ja, det gör han bra. Ja, ett snabbt enkelt servgame hade nog hjälpt dem lite. Och det är en bra servertur. Och Eddie fiskar upp den. Och han den är inne. Han hittar seglaset där. Riktigt bra. Och vi har 40-0. 40-0. Blir det blanke. Det är en bra serv. Och den lobben är fin också. Och han lägger den där. Ja, ah, den är helt perfekt. Det är magiskt bra faktiskt. Ja, riktigt bra. Där är ju inga onödiga marginaler. 4-2. Ja. Ja, det var ett felfritt game. Ja, jag tror mycket, det mycket bra spelat där. Med den starten som de hade andra sätt och sen så ja, man får känna och göra ett så bra game. Det är nog viktigt. Oh, den är bra. Lite kort overhead där. Ja, han lägger den bra på Edis fötter. Ja. 15-0. Och där smäller det. Kom in. Nej. Nära. Han rör aldrig den. 0-30. Jag får smashen där. Var lite oväntat att han ska smasha där. Ja. Pressar båda lagen ganska hårt. Ja. Ska det bli två raka blanken? Och det är en bra lobb. Lägger den fint där. Jag märker att Filip går fram. Ja, ja, det gör han bra. Ja. 15-40 eller 40-15. Och den blir kort. Fin volley. Bra tempo i mitten.
släpper ner den i hörnan. Och där smäller det. Oh, han är där. Men det räcker inte. Vi har 5-2. Mycket känslor på banan här nu. 5-2. Ja, det var... båda lagen tog sina servegame blanka. Hyfsat stabilt. Ja. Inte blankt det sista, men nej, hyfsat stabilt. Ingen riktigt som vill släppa taget om matchen nu. Men visst, 5-2, den är lite småjobbig att vända. Ja. Känns ju som att vi har ett tredje set, men de har servern och håller de den så. Ja, kan de vända tillbaka. Lever matchen. Och det är det som servar. En bra serv och den går nog ut, va? 15-0. Följ upp det med en bra till serv. Och den är perfekt. Han droppar den bra där, ja, och följer upp och springer på nät. Jag tycker han har gjort det bra, Ludvig. När han lägger droppen så följer han upp det. Ja. 30-0. Och den går ut. 40-0. Har vi blankem här. Mycket bra servar från Eddie. Ja, den är bra. Nätrullare. Och han lägger ner fint där. Ja, det, ja då. Det är mycket bra. Och vårt blankem och det är 5-3. Ja. Ska vi se om de kan hålla servern? Ja. Ett lite enkelt misstag. Lite närmare. Kanske det, kanske. 0-15. Den går ut. Vi har 0-30. Ja, lite för snäll serv. Ja. Där, ja. Och det är bra lob. Och han går för Bacharan. Oh, helskotta. Det var tryck i den. Ja, det var. Ja, jag är glad att inte jag stod på nät. Ja, han gör rätt. Ja, han spelar hårt mot kroppen. Han skulle vara glad att han fick upp racket. Ja. Det hade gjort ont. 15-30. Oh, den sitter nu på linjen. Och den blir lite kort. Och är det för dem på fötterna? Han räddar den. Oh, den är bra. Och han boostar och den går nät. Och de från 0-30 lika. Jag tycker Filip har taggat till sig rätt ordentligt. Ja, han gör det riktigt bra. Bra lob. Nu kommer en lob tillbaka. Han släpper ner en bakglas och lobbar. Den blir nu lite kort. Oh, den är snygg. Och det är en bra boost. Och nu smäller han. Oh, det är nära. Oh, helskotta. Han höll på att krocka med nätstolpen på andra banan. Jag tror inte det är någon fara. Han är nog mest bara besviken. Haltar lite. Jag tror det är nog mer.
Det ser inte ut som man krockar den här stolpen. Nej. Jag tror det skadade armen. Ja, jag tror det var nu som han skrapade. Ja, det gör ont. Jag tror det var när han trillade så skrapade han sig på banan bredvid. Det är 40-30, medical timeout. Jag hoppas han inte skadar sig där. Nej, han spelar riktigt bra nu så det ska vara dumt då. Ja, jag tror inte det är någon fara. Det var inte långt borta från att han tog den. Han var riktigt nära. Ser ut som de är på gång. Ja. 40-30 och de har faktiskt sett boll. Ska de lyckas rädda det här till en golden point eller får vi en tresättare? Ja, han är tillbaka på banan och haltar inte. Okej. 40-30, setboll. Och det är en bra lob från Eddie. Och han har bra läge där. Han följer upp den. Måste spela ner på fötterna där. Lite flyt där. Ja. Ja, det är bra spelat. Har vi golden point? Golden point. Ja, det gjorde Eddie bra där. Ja. Han stod upp bra. Och sen hade de lite tur. Lite Johansson som ska ta den där. Men Ludvig tar den. Och den är bra den serven. Fint tempo den här hörnan. Nu smäller det. Nej, den har han inte en chans att ta. Och vi har sett. Ja. 6-3. Och nu ska vi se. Då är det bortalaget. Och de spelar ett fullt set. Då blir det fullt tredje set, ja. Ja. Ja, spännande. Jag tycker det har varit bra spelare och skiftat lite momentum och bjudit på lite delikatesser. Ja. Ja, men jag tyckte de sista fyra gamen har det varit rätt så bra spel. Ja, men det känns som de har höjt ribban lite och börjat trycka på lite hårdare. Jag håller med. Båda lagen vill nu och vill mycket. Det är ju roligt att se. Vi har haft många långa matcher idag tycker jag. Ja, många fina bollar. Ja. Ja, vad tror du inför tredje? Jag tror det kommer bli jämnt. Båda lagen är sugna på att vinna. Ja. Och det var väldigt jämnt på slutet så. Ja. Och vi har 1-1 i set och Ludvig servar. Ja. Han sätter bollen i nät. Han känns som han är lite sent på det där.
0-15. Och där går han. Trycker den fint där mot Valdemar. Ja. Jag tror den träffar hans hand där när han studsar. Ja, bra tryck. Ja. Kan det inte varit skönt att ha på sig? Nej. 15-15. Och det är bra serv. Det är service. Ja. Lägga den bara. Mm. Och den är lång. Den är lång tycker jag. Ja, Valdemar dömer ut den. Ja. Oh, den är bred. Lite bred. Vi har 40-15. 40-15. Oh, var den på linjen? Ja. Fake smash. Och den är bara den lobben. Det blir lite kort. Den går nog ut. Ja, den är lång. Och där har vi 1-0. Ja, men stabil inledning. De håller sitt servegame bra. Och Valdemar som servar. Och den är bred. Andra serv. Och det är en bra lob. Går för fejken där mycket fint. Studsar upp. Oh, han lägger den fint in där. Det är mycket bra. Ja. Han står rätt på nät. Och lägger bara ner den löst. Det är snyggt. Och det är en fin lob. Fin lob där. Han droppar den. Den är fint, det är annars som studsar upp mot Valdemar. Så ja. Att honom att ta den där. 0-30. Och det är en bra lobby igen. Och den sitter, eller? Nej, fast den hade nog, jag tror de var död innan. Snygg volley och ja. Följer upp och trycker den. Ja. 0-40. Ja. Oh, nätrullare. Och han tar den. Och den blir. Bra lob. Och den når han inte. Mycket bra. Och där har vi ett break. 2-0. De tar grepp om tredje set. Ja. Ganska bra. Och det är det som servar. Oh, det är en bra serv. 15-0. Första serven. Ja. Ja, det är inte mycket att säga. Fina servar. Mycket fina servar nu. Lite gratispoäng här. 30-0. Och den är bra. Oh, det är en bra retur också. Den sitter precis i skarven. Ja. Och löser mitten. Krossen oh, där. Oh, den går ut. Ja. 30-15. Där smäller det. Och det är den var. Oh, Filip är där. Ja.
Ja, den är inte långt borta. Det kändes som nästan båda var nära och röra den. Ja. Bra retur. Och den, den går inte över. Vi har 3-0. Ja. Men det är... Det är bara ett break. Ja. Det gäller bara att hålla humöret uppe. Ja. Ja, viktigt. De tar sitt servegame nu. Inte, ja. Inte deppar ihop. Utan... Och fortfarande fortsätta våga spela sitt spel. Ja, och inte bli för försiktiga. För de har spelat riktigt bra. Mm. Det är där, släpper de in. Blir de försiktiga och sen släpper Ludvig. Spelar ju rätt aggressivt. Ja. Och det är nog... Är det Filip som servar? Ja. 0-3 då. Och det är en bra lob från Eddie. Den blir lite kort tillbaka. Men han sätter den lång. Han sätter den i bakglas. En bra serv. Och den är... Den blir kort. Den smäller. Faken där nere, hörnan, mycket fint. Oh! Vilken räddning! Helt sjukt! Och så har han fiskat upp den där och sen bara rullar den över nät. Ja, precis. Liksom bara seglar över. Ja, det känns nog bra. 15 lika. Oh, den smäller. Är det där? Ja, det är inte långt borta. Nej, han kan slå racket i gallret där. Ja, känns som han var på bollen. Ja. Men tillräckligt. 3-15. Och där går han för den och den är ut. Den är ut. Ja. Vi har 30 lika. Det är inte mycket den är ute med. Oh, den är bra. Och den nuddar inte balken, nej. Oh, den är farlig. Oh, den boostan här räddar den. Oh. Oh, den är i nätet där. Alltså, det är ju... Och gå in så långt, ja. Och smasha. Men han plockar den. Ja, det är bra gjort. Ja, men, mycket fint. Kanske lite risky. De hade tur där. 30-40. Oh, den kändes lång, men... De väljer att spela på den. Och Filip följer upp. Mycket fin smash. Vi har 40 lika. 40 lika. Golden point. Ja, det var ingen tvekan där. Han får den emellan dem. Blir en boost. Den går över. Oh. Ja, där försöker han ta den bakom ryggen, men ja. Misslyckas. Vi har 3-1. Ta sitt första game. Ja. Ja, det var nu viktigt att de fick hålla sin serv. Ja. Ja. Men lite slarvig där. Den skulle han nog släppt i bakglas istället för att försöka ta den bakom ryggen. Men ja. Hade den suttit hade det varit snyggt. Oh, det är en bra serv. 15-0. Här smäller det. Det går den raka där. Nej, det är ingen touch. Nej. Ser vi här uppe. Men det var det inte. Det är bara att han vågar där. Och trycka. 30-0. Man släpper ner den. Bashada. Och han hittar ner där mot sidvägen. Det är mycket fint slag. Ja, det har gjort flera stycken den här matchen. Jag tycker han har hittat den vinkeln bra. 40-0.
Och den går är precis ut. Vi har 4-1. Ja, jag skulle nog säga att Eddie och Ludvig har ett litet övertag, ja. Inte bara poängmässigt, men det känns ju spelmässigt nästan som att de spelar bättre nu i alla fall. Ja. Ja, de har spelat bra. Ja, det här är ju lite jobbigt. 1-4, tredje ja. Set. Men de har ju serven. Och de ligger fortfarande bara ett break. Ifrån? Nej. Ja. Jo, det gör de ju. Och då har vi Valdemar som servar. 1-4. Och där smäller det. Det är ju helt rätt att gå för den där. Ja, ja, bra läge. Tyvärr kom han lite fel. 0-15. Lös mot sidväggen. Oh, den blir svår. Den får han inte upp. Ja, ah, det är en snygg retur från Eddie. Och vi har 0-30. Lite. Den blir bättre den lobben och den dör där också. Andra lobben han lägger i detta gamet som dör i mitten. Ja, de måste ta tillvara på det bättre. Han hade två korta lobbar innan. Ja. De är lite för de var nog lite för snälla där. De har inte riktigt råd med det nu. 0-40 och den fejkar han. Oh, det är en bra lobb där igen. Oh, så får han en nätrullare. Fin placering där. Ja, den är bra. Oh, nätet hjälpte till lite. 15-40. Och det är en bra serv. Och det blir kort lobb. Och den blir också kort. Fint. Lägger ner den här hörnan bara. Och där smäller det. Ja, det är där. Oh, han rör inte nät. Den är snygg. Det är mycket bra. Och där har vi ett break till. Vi har 5-1. Det var en rätt bra löpning från Eddie där, ja. Chingotto. Ja. han har haft ett bra försvarsspel idag. Och nu servar han. Och det är en bra serv. Följer upp det med en volley. Och den är inne i hörnan. Bosta. Oh. Spelar fint på. Nu smäller det. Nej, den är för kort. Oh. Ja. Det är mycket bra. Man har lite otur där. Men Ludvig gör det bra. Ja, nu. Nu är de på ett bra ställe. Ja. Lite flyt med sig och de spelar bra. Den sitter i nät. Andra serv. Den är bra. Ja, ah, den är för snäll. Oh. Ah, den löser han inte. Svårt att ta. Ja. Det var lite för. Där bjöd han in lite för mycket. Ja. 15 lika. Och den sitter i nät. Och vi har en servertur i nät. Det har de inte riktigt råd med när man ligger under med 5-1. 30-15. Och nu lägger han. Ja, det är en snygg volley. Det är mycket bra lagt. Ja, det gör han bra. Det är inte mycket att göra åt. Vi har matchboll. 40-15.
Skulle gissa att han smashar den igen, men den är kort. Oh, det följer ändå bra. Den boost, den går in. Är den nog inne? Den är går in. Den blir still. Oh, vilken boll. Den blir lite kort och han går mot Gallo. Ja, det är mycket fint, mycket bra spel. Vilken boll. Vilken. Ja, fantastiskt fint. Skulle varit snyggt att avsluta matchen med en hoppsmash, men... Ja, det är klart. Nu kommer det. Ja då. Det är vackert. Ja. De gör det riktigt bra faktiskt. Ja. Ja, men de spelar magiskt bra. Ja, det var ett bra tredje set. Ja, det känns tungt. Men jag tyckte att det ändå var jämnt spel i... Ja, båda lagen spelar riktigt bra. Ja, men... Ja, Eddie och Ludvig, de gjorde inte så mycket misstag i tredje set. De spelar bra. De spelar felfritt. Ja. Ja, men bra tryck. Jag tyckte de styrde det bra. Eddie hade bra försvarsspel och Ludvig jobbade bra med sin overhead. Ja.
Ja, men då är vi igång. Pojkar 12, finalen. Ja. Vad har vi för spelare på plan? Jo, längst bort har vi Harry och Melvin. Hemma spelarna, ja, från Padel Magic. Och närmst har vi Malte och Gusten. Gusten och Malte här, ja. Och så de spelar för Lödde paddelklubb. Ja. Och det är de som börjar serva. Ja. Då har vi Gusten som servar. Oh, den kändes kanske lite lång. Ja. Melvin dömer ut den där. Ja. Och den är i bakglas. Inte lång. 15-0. Ska du... Det är fel. Så. 15-0. Oh, det är en bra lob. Han boostar den. Och Harry lägger över. Ny lob som blir lite kort, han trycker. Går på nät. Snygg volley. Och han kör Bashardan. Oh, och Melvin sätter den i nät. Vi har 30-0. Ja. Och den känns lång. Ja. Lite kort. Lite lång. Ja, lite sent på den där. Ja. Lite trevande. Start. 40-0. Lite korta lobbar från Harry och Melvin. Ja, de behöver få lite längd i dem. Men 40-15. Den gick ju i sidglas. Ja. 40-15. Och det är en bra serv. Oh, den går ut. Och då har vi första setet, eller första gamet avklarat. Ja. Det var... Nej. Där. 1-0. Mm. Och då har vi Melvin som servar. Nu gäller det inte att tappa humöret för att förlora ett game. Och det är en bra serv. Fin lobby av Gusten. Ja, den går precis in. Och han trycker men sätter den i nät. Och vi har 15-0. Och den går ut. Andra serv. Oh! Men lite oense om vem som skulle ta den bollen där och den går i bakglas. 15 lika. Kom igen. Det är en bra lobb igen för den. Han blev lite kort. Gusten, en till overhead där. Ja, Gusten sätter den i nät. 30-15. Andra serv. Och en fin volley. Harry släpper ner den. Lobbar. Oh, den är i nätkant. Och vi har 40-15. Ja. Det är bra server. Melvin, han följer upp den. Släpper ner den där. Lob. Fint in i hörnan. Nätrullare. Oh, den är precis inne. Och han trycker. Är den inne i den lobben? Ja, det är den. Ja, den sitter fint där. Harry tar den. Går på nät. Oh, Malte sätter den i nätkanten. Och vi har... 1-1. 1-1, ja. Ja. Båda lagen håller sin serv. Det är jämnt. Och då har vi Malte som servar. Och den är i nätkant. Mm.
Melvin lobbar. Den är bra. Lobb tillbaka. Harry släpper ner den. Jag får bara skära den. Oh, den är mycket fint. Och han lägger ner den där i sidogallret. Ja, den är bra. Ja. Mycket bra läst. Ja. Det är en bra serv i mitten. Den blir kort, han trycker och den går in. Och han lyckas fånga den. Oh! Ja, den löser mitten, den är svår. 15 lika. Och den känns lång. Men de spelar på den. Eller? Nej. Nej. Melvin säger från. Det är han ju sällan sen med. Och den är långt ut. 15-30. Det är en bra serv. Och det är en bra lobb. Här går mot kicken där. Snygg volley i mitten. Och det är en bra lobb. Den ligger in i hörnan. Och den blir kort. Men han kan inte riktigt bestämma sig vad han ska göra där. Han väntar ner den för länge där. Ja. Ja, det var bra läge, men den kändes lång. Melvin dömer ut den. Nej. 15-40. Och den är perfekt lobb. Oh, den går in. Sidoglas där, fint. Vilka delikatesser så tidigt i matchen. Harry lobbar. Malte trycker ner den. Den blir kort och han går för den. Fram, fram, fram. Harry hinner. Den är ut. Och det är matchens första break. Yes. Om jag har rätt. 2-1. Bra jobbat. Mycket bra spel på centerkorten. De har väl mötts många gånger de här lagen. Ja. Så det är mycket prestige. Ja. Jag vet inte hur statistiken ser ut, men uppenbarligen så vill ju båda vinna. Och då har vi Harry som servar. 2-1. Och det är en bra serv. Och det är serves. Mycket fin serv av Harry. Ja. Lite lös som slickar glaset. 15-0. Oh, han är lite sent både till nät där och sätter bollen i nät. Det är bra serv igen. Och han lobbar och får den in i hörnan. Och den var ju bred. Och vi har 15-30. Ja. Ska de breaka tillbaka? Harry lobbar. Det blir lite kort. Jag trycker på den hårt där. Ja. Han fortsätter att trycka bra. 15-40. Mm. Just det, gör det bra. Ja, men han trycker ner dem på fötterna där. Ja. Oh, den är bara den server, men han är för sent på nät. Och de breakar tillbaka. Ja. Ja, han har fina server, men ja. Följer inte upp på nät. Och då bra retur så sitter den första bollen i nät. Och där trycker Gusten. Bara räddning av Melvin där. Ja. Det blir lite kort. Den är bättre. Han släpper ner den. Och Melvin som trycker. Oh, går den in? Ja, det gör den. Och den lobbar i mitten. Här kommer Bajardan. Lös. Melvin har en fin lobb. Han boostar. Oh, Harry sätter den i nät. Mm. 15-0. 15-0 har vi.
Och den lång och bred och andra serv. Och det är en bra retur. Perfekt lobb. Och han lobbar tillbaka. Harry lägger den mot Sid. Han lägger den fint här mot gallret. Ja, det är bra. Lös och fin. Ja. Och jag har 15 lika. Ja. Eller? Jo, 15 lika. Det är en bra serv, men den är lång. Andra serv. Melvin lobbar och den blir bra. Harry går för Bajardan lös. Lobbar som blir lite kort och så får han en nätrulla mot sig. Ja, det är inte mycket att göra åt den dörren nere i hörnan. Ja, det är bara lagt där. Ja, 30-15. Ja, det var lobben innan som störde. Och även om inte det hade blivit en nätrulla så hade det nog ändå varit en winner. En bra serv. Lös i mitten. Melvin lobbar och den är bra. Den dör i baklås nästan. De får över den. Och då kommer Bajardan. En perfekt lobb. Lobb tillbaka som blir kort från Harry. Och där. Mycket bra, mycket bra. Han följer upp den och går på nät där. Ja. 30 lika. Den är en bra serv. Den är riktigt bra. Returen är också bra. Lobb som blir lite kort och den är ut. Och vi har 30-40. Ja, vi har breakboll. Lång. Vi har andra serv. Harry lobbar. Den är bra. En dörr i bakglas får han över. Ja, det får han. Harry går för. Och den sitter. Och de breakar. Nu har vi 3-2. Ja. Men de spelar bra, grabbarna. Jag tycker det är bra spel från alla än så länge. Ja. Nu fick de med sig breaket och har serv. Så nu gäller det och följa upp med att ta hem sin egen serv, annars så räknas inte riktigt breaket. Nej. Det är något Melvin är missnöjd med. Det är Melvin som servar nu, va? Melvin bär in handdukar. Han inser att det kommer bli en lång och tuff match. Rätt två. Melvin servar. Det är en bra serv. Lobben blir fin. Och han går på den där. Melvin är på den, men han är inte tillräckligt snabb i fötterna där. Blir lite passiv. Ja. Och den är bred. Andra serv. En bra volley mot mitten. Och det blir en bra lobb. Harry lobbar tillbaka. Och där går han för det. Men han är lite felpositionerad. Han får träffen bakom sig. Och vi har 0-30. Det gäller inte att deppa ihop. Och den sitter i nätkanten. Andra serv. Och det är en bra lobb. Harry lobbar tillbaka med lite kort. Och den blir kort.
Nej, Melvin hinner inte riktigt med. Och vi har 0-40. Ja, lite slarviga returer där. De är lite för snälla. 0-40. Den är lång. Oh, bra servet. Han följer upp den. Men sätter den i nät. Ja. Det är bra tänkt här av Malte. Men, ja. Ja, bra servet. Men... Ja. Nu är de lite oens vem som ska ta den. Vilket leder till att Malte och Gusten breakar och vi har tre lika. Ja, de tappade det breaket där. Ja. Det gäller ju, har man tagit ett break gäller det ju att följa upp ta sin egen serv. Ja. 3-3. Och det är Malte som servar. Och det är en bra lobb. Han lägger ner den fint där. Harry lobbar fint. Och Malte sätter den i nät. 0-15. Oh, det är en bra serv. Och den blir kort. Nu smäller det. Melvin är där. Fin lobb. Och Harry, Harry lägger fejken ner där. Oh, snyggt. Fejksmash ner mot hörnan och den där. Och vi har 0-30. Bra svängigt. Start. Ja, svängigt. Ja. Oh, den går, den är lång. Om vi har 15-30. Den kändes som den var ut kanske, men... Är det... Då är det 30 lika. Han satte den i sidglas. Det är Melvin specialare, den lobben. Och det var game där. De ja. Breakade tillbaka. Hängde inte riktigt med i räkningen där. Nej, men... Ja, det är lite, lite svängig inledning. Ja, de håller inte sina servegame på nej. Banan. Det är mycket nerv här. Jag tror att det är Harry som servar. Nu gäller det att de ja. Håller sitt egna saga. Ja. Melvin är iväg igen och springer. Ja. Lite diskussion på banan. Och de börjar spela utan Melvin, eller? Ja, han är tillbaka. Okej, 4-3. Den sitter i nät. Vi har en andra surf från Harry. Oh, det är en bra lob. Lite kort. De passerar Harry som lägger den kort. Melvin hinner inte riktigt med där. Vi har 0-15. Ja. Det är jättebra serv. Och den är bra den lobben. Melvin lobbar ner i hörnan. Och han går för Bajardan mot sidglaset. Och den sitter. Mycket bra. Ja, snyggt. Den är svår att ta emot med den skruven. Då har vi andra serv.
bra retur. Oh, den känns bred. Nej, den här. Den går in. Vilka lobbar de har nu. Och Melvin går för den. Oh. Och den är inne. Bara räddat av Gustav. Och där smäller det igen. Och Melvin räddar. Nu. Lös tillbaka. Kort lob. Fin tempo tryck. Av Gustav. Bra tryck. Harry lobbar. Malte lägger lös i mitten så studsar ut lite för mycket. Och det är en bra lob som nästan där. Ytterligare en fin lob. Oh, den går ut. Vilken boll. Mycket bra dueller. Och... får vi säga att det är absolut bästa bollen i det här setet. Och vad har vi? 15-30. Yes. Och den bara serv. Och den returen känns lång. Den går ut. 30 lika. 30 lika. Får se om killarna håller sin sin serv nu. Mm. Ja, den är exemplarisk serv. Service. 4-30. Andra serv. Mm. Oh, den bollen sitter i nätkanten och vi har en golden point. Han är lite sent fram efter sin serv. Ja, han måste springa fram lite snabbare. Ja. Och Malte väljer att returnera den. Ja, han gör det bra. Oh, den är bra den serven. Tajt in där. Bra lob. Harry lobbar tillbaka som blir lite kort. De trycker den i mitten mot Melvin. Oh. Och han får inte riktigt upp den. Den dör lite efter studsen i baklås. Och de breakar tillbaka. Så vi har 4-4. Ja. Nu är de lite oense om siffrorna där. Jag är inte oense, men de har inte koll på räkningen. Ja, sväng i match. Och det är Gustav som servar. Andra serv. Melvin lobbar. Blir lite kort. Gustav trycker, men den går i gallo. Vi har 0-15. Mm. Var det nät eller? Toucha nätet där. Ja. Två nya då. En bra serv. Och det är en bra lobretur. Han går på Bajaran. Melvin sätter den bara. Fake smash. Bra retur. Den där. Och den. Ja. Kan han inte plocka upp den där. 15 lika. Oh, den bra serv. Och han trycker. Ja. Riktigt bra server, han följer upp. Ja, lägger den på fötterna. Ja, och trycker. Ja, det är han bra. 3-15. Vilken retur. Stenhård i mitten. Ja, det var inte Malte beredd på. Nej. Han skulle komma där. 3-1 lika. Den är i nätkant. Andra serv. Oh, den är bra. Lobben blir kort, men den är inne precis. Sitter... det gör den nog. Riktigt bra. Melvin får över, men den var lång. Ja, 4-30. Och den är... lite lång. Annars så, 4-30. Och den blir kort, den lobben, nu smäller det. Här är... nej. Fan, hinner inte fram. Nej. Vi har game 5-4 då till Gusten och Malte. Ja. Ja. Det skiftar snabbt här. Mm. Det gäller för Melvin och Harry att hålla sitt
ett servegame. Ja, och humöret uppe. Ja. Ja, vad tror du hur går snacket här på sidbänken? De ser lugna ut. Av Malte där inne i hörnan. Vi har 0-15. Nu båda har den här i mitten och Gusten slår ut. Melvin smashar och får poäng. Vi har 30-15. Går Gallo och vi har andra serv. Vi har lagt ner hörnan av Malte. Skott för Harry. Vi har 30 lika. Bra lagt av Melvin i hörnan. Fin lobb av Gusten. Droppar och försöker ta nätet. Hålla och boosta den. Lägga ner den fint i mitten där. Den sitter. Lägga fake smashen i mitten och vi har 40-30. Gusten missar och vi har 5 lika. Försöker lägga en bachada i sidoglas men misslyckas. Och vi har 0-15. Lite lång. Andras av. Försöker han passera Gusten. Men han kommer tyvärr inte över. 15 lika.
Andra serv. Bra lob av Gusten. Smashar ner mot hörnet där och den perfekt lagd av Gusten. 30-15. Ja, och går det här inne. Ut och vi har 30 lika. Det står 5-5, 30 lika. Jag hade bokat in en paddel som ringde och frågade varför inte jag dök upp. ja. Den är nog lång, va? Den var lite lång annars. Åh, oh, vilken lob. Den är snyggt av Melvin. Släpper han ner den. Fortsätta pressa. Och han trycker och den går ut. Där ligger lite många bollar på banan. Du borde hålla dig undan lite där. Ja. 40-30. No bueno. Och där har vi Melvins lob i mitten. Och Harry följer upp den bra. Går för Bajardan. Oh! Den är snygg. Nära näskanterna. Och det blir en boost. Och vad gör Harry? Trycker han? Ja, det gör han. Den sitter. Mycket fin smash av Harry. Vi har golden point. Harry väljer att returnera. Och då har vi en annan serv. Harry lobbar mitten. Blir lite kort. Bakglas. Oh, den går ut. Den går ut. Harry och Melvin tar den. Och då har vi 6-5. Egen server nu. Då har de möjlighet att serva hem det. Ja, det var ju inte riktigt bra. Ja, det var ju bra för dem här. Men inte att jag missade att jag skulle spela idag. Men så kan det bli. Ja, spännande. Mm. Vad tror du? Servar de hem det eller har vi ett tiebreak? Jag tror killarna kan serva hem det. Ja. De har steppat upp, tycker jag. Ja. Ja, det var skoj där. Kul att Harry inte blir försiktig utan att han går för det. Ja, bara att han vågar. Ja. Då har vi Harry som servar och första är i nät med andra serv. Och där har vi en fin lob. Och en lob tillbaka som blir lite kort. Gustav lägger den i mitten, lite lös. Och Melvin lyckas inte att rädda den. Vi har 0-15. Den är ut och vi har 0-30. Är det tiebreak? Vi får se. En bra serv. Oh, den är lång. 15-30. En poäng till och de är tillbaka. Mm. Jag ser inte riktigt där om det är. Nej, det är andra serv. Andra serv.
Bra retur av Melvin. Oh! Snyggt räddat. Oh! Harry sätter den i nät. 15-40. Ser inte så ljust ut för Harry och Melvin nu, men... Ja. Den är lång, den serven. Vi har en andra serv. Oh, den sitter i nät. 30-40. Fördel mottagare. Fördel mottagare. Se om de kan rädda upp det till en golden point. Det är en bra serv. Han lobbar. Den känns... Den är bra. Den är bra. Harry lobbar tillbaka in i hörnan. Fin tempo då. Och han släpper inte ner den. Och den... Han boostar. Löser mitten och nu smäller det. Och den sitter. Och där har vi tiebreaket. Nej. Där... 6-6. Och tiebreak. Och då har vi Gustav som servar. Lite kort lob och där smäller det. Och vi har 1-0. Mm. Det är Melvin som servar. Oh, den är bra. Den sitter perfekt i syrglas. Och Malte går på nät och trycker där. Och den är bred. Ett lika. Ett. Oh, den är nog bra den serven. Oh, den sätter han i nät. Och vi har 2-1 i Harry och Melvin. Ja. Viktigt att ta denna nu. Mm. Malte servar sin andra serv. Harry lobbar. Den blir lite kort men ligger på backhand så. Lob. Han släpper ner den. Går på bachadan. Ja då. Nej, de är oens. Men han räddar med boost. Fin räddning med boosten där. Och Harry räddar den också. Hinner han den? Stoppar. Ja, det gör han. Melvin lobbar och den är bra nere i hörnan. Mycket fin lobb nere i hörnan. Går på nät. Oh, han trycker dem på fötterna. Mycket vackert. Ja, det gör de riktigt bra. Och vi har ett litet mini-break. Vad har vi då? 3-1 va? Ja. Oh, det är en bra serv. Men Melvin tar den en perfekt lobb i hörnan. Harry släpper ner den. Går för Bachadan. Han gör någonting emellan och den lobben är kort, men Malte sätter den nät. Jag är inte jätteglad över. Det är mycket känslor. Då har vi 4-1. 4-1. Ja. Och... Och det är Harry och Melvin som servar nu. Yes. Gäller att hålla sina servar nu. Ja. Lyckas breaka 2 poäng. Ja, det var bra gjort. Och den blev kort den här turen. Harry tvekar lite. Smäller. Och sätter en nätkant. Tyvärr, nät. Mm. Vi har 4-2. Ja. Harry och Melvin har en serv till. Se om de kan hålla den. Denna. Ja. Okej. 4-2.
Och det är en bra servitör. Oh, den är bra den. Så hitta gallret där, men Harry räddar den. Melvin gör en bra lobb. Och han lobbar ner hörnan. Malte trycker. Det går den raka, men Harry räddar den. Det är bra. Där smäller. Och Melvin försöker blocka den, men det räcker inte. Då tappar de sina två servar. 3-4. 3-4. Just det. 4-3. Nej, 4-3. 3-4. 3-4. Nej. Galla. Andas av. Lite högre tur där. Oh. Den får Melvin över snyggt. De går på nät. Och han droppar fint. Och den går över. Vad händer där? Fyra lika. Vad händer där? Men lite osäker. Är det 5-3 eller 4 lika? 5-3 tror jag. 4 lika. Nej, jag vet inte hur de dömde där. Den är ut. 5-4. Ja, det är frågan hur de dömde den bollen. Ja. Ja, så var det nog. Den var nog, den kan ha varit gammal. Ja. Ja. Gäller hålla sina två servar här. Ja, verkligen. Ja, de hade 4-2 och har tappat tipparna här nu. Går för den raka. Harry lobbar ner dem mot hörnan. Malte tar den. Harry lobbar igen och går på nät. Och den är bra. Malte släpper inte ner dem riktigt. Han håller. Fint där, att han byter spelare där. Och var var Gustav? Harry släpper ner den, tar galler. Och han lobbar. Oh, Malte går om och sätter den i. Vi har 5-5. Det är helt rätt att öka tempot där. Men ja, missar den tyvärr. Ja. 5 lika. Första servern räddad. Oh, den är bra den servern. Sitter. Den är nog perfekt. Nej, den sitter precis. Lob. Harry tar den där. Den blir kort i lobben. Vågar han trycka? Ja då. Gusten tar den. Den är ut. Skiftar snabbt. 6-50 Harry och Melvin. Okej. Okay. Oh, han tar den. Och den är ut. Och vi har 6 lika. Sex, sex. Ja, nervöst. För dem där nere. Ja, tight. Tiebreak. Mm. Båda lagen spelar mycket bra. Ja, Harry satte den sista bollen i nät där. Så det gäller att släppa den och gå vidare. Ja. Är det Malte som servar? Mm.
Okej, sex lika. En lob. Melvin går in bra där och det känns som den, när den sitter. Och de trycker. Harry räddar den. Och de trycker igen. Harry räddar. Melvin har en lite kort lob, där kommer den igen. Men snyggt, Melvin plockar den. Den är nog ute. Det är nära. Ja, det var bra för sparspelarnas små marginaler. Ja, 6-7. Och då har vi Harry som servar. Och det är en bra serv. Lägger ner den fint i mitten där. De håller nät bra. Lägger ner den. Och den är perfekt den lobben. Malte trycker. Han trycker igen. Blockar den fint där. Oh, den går ut. Och första set är klart. Mm. Det var ja, jämnt. Mycket jämnt. 8-6 i tiebreak. Ja, nu gäller det att hålla humöret uppe och gå vidare till nästa set. Men ja, Malte och Gusten gjorde det bra. De blev under och ja, hämtade upp det bra. Mm. Ja, det gäller att släppa det och gå vidare. Det är ett fint spel på banan bredvid. Okej, vem är det som servar? Det är nog Malte och Gustav, va? Det tror jag nog. Harry slutade serva. Nej, det är Harry och Melvin som servar. Mm. Nå lätt då. Melvin servar. Sätter första nät. Andra serv. Det är kort i lobben. Och han sätter smashen på Harrys ben. Vi har 0-15. Det är en bra serv. Oh, den slickar taket. Går i galler. Precis. Och den blir kort. Harry räddar den. Nu smäller det. Harry är framme. Oh, sätter den nät. Blir lite för mycket där. Ja, där ska han bara lägga ner den. Ja, han var sugen på att kicka den. Vi har 0-30. Han lägger ner den i mitten där. Den loppar den fint. Den blir kort och det smäller. Melvin räddar den. Oh, den är bred. Den går ut. 15-30. Mm. Den är bred. Andra serv. Det är bara volley och han följer upp det med en volley till som är fin. Perfekt kombo. Mitten och sen mot galler. Det var helt rätt lika. Var.
Bra serv, den blev kort retur. En bra lob. Och den dör nästan. Oh. Vi har 40-30. Gustav sätter den i nät. Nätkant. Bra vändning. Oh, den är bra, den serven. Och snygg volley, men jag undrar om det blir diskussion om den. Svårt. De var inne. Ja, vad säger du? Är den inne? Jag skulle tycka att den var inne. Ja. Det låter som om den träffar mitt i skarven. Ja, jag tror faktiskt det. Och vi har sidbyte. Sidbyte och 1-0. Ja. Mm. Kort lob. Gustav går för den, men sätter den i baklås. Vi har 0-15. Det är en bra serv. Vi har 15 lika. Och den är lång. Eller bred. Andra serv. Melvin lobbar, blir lite kort. En till. Den är bättre än lobben. Den sitter perfekt i hörnan där. Lobb mot mitten. Harry släpper inte ner den. Oh! Och den sitter i baklås. Melvin är inte helt nöjd. Rätt i 15 har vi. Och den är ut. En andra serv. Och det är en bra lob. Han går för Bashardan. Och han lägger den snyggt. Så han bara dyker ner under nätkanten. Mycket bra. 40-15. En bra serv. Melvin returnerar bra. Och en Bashara som går in. Är den fint i mitten? Den är kort, nu smäller det. Nej, fake smash. Och den mycket är fint. Och vi har ett lika. Mm. Mm. Jämnt. Ja. Och då har vi Harry som servar. Och den sitter i nät, vi har andra serv. En bra lob. Fint lagt ner i sidan där. De behåller. Och vad är den och trycker? Ja, det gör han snyggt. Vad är det? 15-0 va? Ja. Eller 0-15 då. Oh, den är perfekt. Och han smäller. Oh, mycket den sitter bra. Lagt. Ja, han maskerar den bra. Ja. En fin serv. Här lägger ner den hörnan. Och där trycker han lite. Studsar ut lite för mycket. Men gå ut. Den går baklås. Det är 15. 30-15. Det är bra. Oh. Där får hamna bollträffen bakom honom. Ja, och då sitter den i baklås. Mm. Oh, den är bra, den serven. Men vi släpper ner den och lobbar. Och den blir kort.
En bra lobb. Ta nät. En dörre baklås där. Ja. Fin underskruv på lobben. Ja. Vi har 40. 30. Melvin släpper ner den, lobbar tillbaka. Den blir lite kort, Malte trycker där. Fin lobb ner i hörnan. Ja. Men Gustav räddar det bra. Och här går för Bajardan. Det är GM. Det är GM där, ja. Ja, bra. 2-1. Okej, killarna begär putsning av glaset. De tror att de spelar VPT. Kanske väntar på att någon ska komma in och fläkta dem med handdukar också. Vi ser om de fick någon respons på fönsterputsen eller... Jag kan inte om det blir någon fönsterputsning. Då har vi 2-1 i Harry och Melvin. Och det är Malte som servar. Lite oens vem som står på vilken sida. Det kändes som den var kanske lite lång den servern. Där är... Bra lobb från Malte. Harry släpper ner den. Oh, den studsar i galler. Nu smäller det. Melvin är fram och plockar ner den. Han boostar. Smäller. Han upp den. Malte tar den bra där. Eller är det Gustafsson? Ja, han lägger den fint fötterna. Han får inte riktigt någon träff på den. Så vi har 15-0. Bra serve i mitten. Kort lobb. Där smäller det. Melvin läste den skruven lite fel. Ja. Vi har 30-0. Det är bra serv. Den blir... Bra block från Melvin där. Ja, verkligen. Och den volley i mitten. Studsar ut lite för mycket. Mm. Den blir lite korta. Oh. Ser ut som en dubbeltouch. Ja. Det är... trippelstuts. Ja. Vi har 40-0. Oh, den är... lång. Och den är ut. Melvins lobb är ut där, ja. Jag har fortfarande en diskussion om glasens kvalitet. De är smutsiga. Det måste det ju bero på. Ett förlorat game beror ju sällan på en själv. Vi har 2-2. Och det är Melvin som servar. Och den var nog lång. Harry trycker och den sitter. Malte är där. Och Gustav lägger den lös i mitten. Bra lobb. Malte kan inte riktigt bestämma sig vad han ska göra. Nej, vi har 15-0. Ja. Det blev försök till en boost, men det var lite för sent. Bollen nästan redan dött.
Var lite kort. Andra serv. Fin lob. Lyckas Harry ta den, det gör han. Och han springer fin lob där över. Lob igen, men den blir kort. Den får Melvin ner i hörnan. Lyckas rädda den. Lite korta lobbar där. Ja, den är bra. Nu kommer Bajaran. Men här är där. Jag undrar om inte den är bred. Jag tror jag så. Ja. De dömar ut den, va? Jag tror det. Det var... 30-0. 30-0 är det. Harry lobbar, de blir kort. Och de har en lös i mitten. Där smäller det. Och han hinner inte riktigt med att plocka upp den. Nej. 30-15. En bra serv. Han lägger ner den i hörnan. Just den gör en bra lob. Den sätter han i galler. Det är 30 lika. Ja. Nej. Går ut. Andra serv. Och den är en lob som ser perfekt. Melvin lobbar tillbaka. Och den är kort en lob, men nu smäller det. Melvin dömer ut den. Jag ser inte från den vinkeln. Var den ute? Jag skulle nog säga att den var ute. Ja, då är det 40-30. Oh, den är bra den serven. Och det är en bra... Mycket bra tagning där nere i hörnan. Ja, det är snyggt. Harry droppar den fint. Där smäller det. Melvin är med. Men får inte riktigt upp den. Nej. Det är kort. Lite för snälla lobbar. Ja. De fortsätter pressa men sätter den i nät. Och ja. Vi har game. Ja, lite flyt med sig. 3-2. Sekta. 3-2. Det är en liten diskussion om... Glasen igen. Ska gärna putsas mellan varje game. Mm. Det är spännande att se om de... Om de lyckas hålla kvar sig i matchen och ta det här till en 3-sättare. Ja. Jag är lite fram och tillbaka. Då har vi Gusten som servar. Ja, bra tryck i sin overhead. Ja, men det tycker jag. Ja. Sådär, alla fyra på banan. Nu har vi 2-3.
andra serv. Melvin lobba. Och den går ut. Bra lobba har vi. Malte drar den i sidoglaset där. Vi har 0-15. Ja. Fin räddning av Melvin. Ja. Och Malte sätter den i nätkant. Ja, lite stolp ut för dem nu. Ja. 0-30. Och den går i bakglas. 0-40. Mm. Tre stycken missar på raken. Det är en bra lob. Melvin hittar fint gallret där. Efter bakstut så gör det bra. Och ta ett blanken. Så vi har ett break där. 4-2. Mycket bra. Viktigt att de håller sitt egna savgame här. Ja. Mm. Just nu så känns det som att det lutar åt det tredje set. Ja. Men allt kan hända. Bollen är rund. Ja. Här är servar. Det går nät. Vi har en andra serv. Och lite kort lob. Den är också kort. Och här, eller säger Melvin, sätter den i bakglas. Mm. Inte den bästa starten på sitt egna sagan. Nej. Bra serv. Den blir kort retur. Melvin lägger den i mitten. Fint lagt i mitten där. Ja. Här är lobbar. Och den blir kort där också. Ja, de är inte riktigt överens vem som ska ta den i mitten. Lite missförstånd. Och då har de helt plötsligt 0-30. Nu ska vi se. Fin servertur. Här är Bosta. Gallret är fint. Nu smäller det. Nej, det gjorde det inte. Melvin gör en perfekt lob ner i hörnan. Harry släpper bak den. Lite hög bajada. Jag trycker och det. Den sitter i bakglas. Vi har 0-40. Ja, bra läge där annars. Ja. Harry lobbar tillbaka den. Oh! Snygg volley av Melvin. Lobb i mitten som blir kort. Malte går för den. Sätter den i nätkant. 15-40. Kanske. Nej, 30-40. 30-40. Oh, den är bara den serven. Men här sätter den i nät och de tappade gamet och då har vi 3-4. Ja. Och en annan matchbild. Ser inte jättenöjd ut killarna, men viktigt att hålla humöret uppe. Ja. Melvin passar på att träna lite grundslag mellan de andra pausar. Ja, ska se om de... om de kan ta ett break nu. Skulle varit bra. Ja, annars är det 4-4. Och vi har Malte som servar, va?
Den är ut. Andra serv. Kort lob. Harry lobbar. Han kommer inte riktigt till där. Melvin lobbar. Den är bra. Den går på nät. Harry är lite sent på det. Sätter den i nät. Känns som att man tvekar lite. Nu är det 15-0. Annars av. Kort lob. Det smäller. Ja. Malte har haft lite många som har suttit i nätkant. Ja. 15 lika. 15 lika. Och bra serv. Så man droppar fint. Harry lobbar. Melvin släpper ner den. Lobbar. Malte tar bara skärdan och han trycker den går in. Snygg volley. Snyggt volleyspel. Mycket bra spelat. Ja, snyggt spel på nät. Ja. De kan inte riktigt passera dem och sen så får Harry ner den i hörnan. Ja, den är lång. 15-30 va? Bra räddning. Harry lyckas få till en lob. Den där... Mycket fin tempo när hörnan där. Lös ner och hörnan inte mycket att göra åt. Har vi 30 lika va? Stämma. Andra serv. Melvin lobbar men den blir kort. Han får en ny chans. Den är bra. Och de är inte riktigt överens. Kommer de att vara överens där i mitten? Nej. Det var annars bra läge för Harry att trycka lite med sin forehand. Ja. De blir lite... Ja, börjar två tveka och sen skriker någon du. Ja. 40-30. Nej. Andra serv. Korten. En bra lob av Melvin. Han följer upp med en volley. Studsar upp. Och Harry lägger en lös mot gallret. Gör det snyggt. Då har vi golden point. Ja. Vem tar serven? Harry tar den. Nu de fake, tar en fake. Ja. Oh, den är perfekt där. Nu smäller det. Ja. Ja, det gör han bra. Den har svårt för Harry. Fyra lika. Fyra lika, ja. Okej, Melvin servar. Och den kändes nog som att den tog skarven. Kort lob och där smäller det. Och han hinner inte upp den. 15-0. Ja. Och den är lång. Annars serv. Bra servertur. Sen följs upp med en bra volley. Och där går han på kicken mot gallret, men lite snäv. Då har vi 15 lika. Och den sitter i nät. Andra serv. Det är en bra retur. Harry lobbar. En lite kort. Snyggt ner hörna med lite tryck. Malte lägger den lös i mitten. Och där blev den korta returen från Melvin. Och då är Gustav där och trycker. Ja. Ja, han gör 15-30. Bra.
Ja. Det är en bra serv. Tror de smäller där, ja. Men Malte är där. Den är kort. Malte trycker. Melvin är där. Harry lobbar. Fint ner i hörnan. Mycket bra tempo. Han lägger den i mitten. Melvin lägger ner den. Lös. Oh, den var lite snäll. Studsat lite för mycket. Den är perfekt. Mycket bra. Ja. Ja, den var viktig. Tre till lika. Matchen är var. En bra serv. Den går nog in. Bra retur. Malte trycker. Och den inne. Den sitter. Vilken retur. Nu blir det snack. Jag tror inte riktigt om man var ens här vad som hände där. Jag ser inte riktigt den. Det blev poäng till Harry och Melvin. Ja. Fin serv och det sitter. Mycket bra. 5-4. Det är sån liten sak som kan vända. Som kan störa det här med den blir utdömd i gallret där. Mm. Och sen så får man en så får de ett service. Och det är helt plötsligt så. Ja. 5-4. Just nu känns det lite som en 3-sättare. Ja, men det är jämnt nu. Mm. Men nu är det ju Malte och Gustav har serv. Så se om de kan följa upp och hålla den. Det har varit skoj med en 3-sättare. Ja. Roligt med tajta finaler. Det var ett bra spel i båda finalen än så länge. Okej, Gustav servar. Den sitter i nät. Melvin lobbar. Den blir lite kort. De trycker på bra. Bra lov av Harry. Han släpper inte ner den. Och Harry hittar vinkeln. Mycket bra lagt. Ja. Mycket fint. Perfekt placerad. 0-15. Oh, den är bred. Annars så. Bra retur. Snygg lob. Melvin lägger ner den. Lite löst. Och trycker den i mitten. Stöttar upp lite för mycket. Ja, och Harry är inte riktigt med där. Ja. Bara lagt av Malta där. Nu i mitten. Stöttar inte ut så mycket. Nej. Den är lång. Där smäller det. Och det är bra plockat av Melvin. Som lobbar och den blir också lite kort. Nu trycker de. Oh, den plockar han. Mycket snyggt. Snyggt. Harry släpper inte ner den. Nej! Melvin tar den på volley där nere och får inte riktigt en ren träff. Nej. Och vad har vi då? 30-15. 30-15. Mm. Den är lång. De väljer att spela den. Harry lobbar. Den sitter bra i mitten där. Stöts upp i gallret. Och där smäller det. Men i bakglas. Ja. Ja. Det var viktigt. 4-15. Och det är nog ett dubbelfel. Ja, 40-30. Ja, den är lång.
Men de dömer ut den, ja. Fin lobb av Harry. Ja. Lite snäll retur. Melvin lobbar. Och lobbar igen, men den blir kort. Den känns... Nej, den känns den lång. Den går igen. Ut och det är fem lika. Fem lika. Mm. Och då har vi Harry som servar. Perfekt serv. Man lägger den i mitten. Melvin får lite höjd på den och studsar upp. Mycket. Och den är fint. Bra. Släpper den bakloss. De är inte riktigt överens där vem som ska ta den. Lite sådär lagom. Ja. Lös med skruv. Det var 0-15. Bra servertur. Och den sitter i nätkanten. Ja, lite flytt. 15 lik. Bra serv. Och bra retur. Fin lobb där. Ja. Harry lobbar. Den är bra. Den blir kort. Oh, den går precis över. Där trycker Malte. Ja. Det är bra där nära glaset. Den sticker över. Ja, bra tempo. Ja. 15-30. Oh, bra volley. Och han trycker. Men Gusten är där. Och nu lägger han den perfekt i mitten. Mycket bra. Ja. Både Harry och Malte är lite på väg fram. Han läser det bra. 15-40. Mm. Bra serv. Bra retur. Bra lobb. Nej, den var lång. Det kändes bra. 30-40. Oh, den lyckas han rädda. Lägger den löst i mitten där. Han vill lobba. Han har ett luftslag, men han får över den. Oh! Har vi GM 6-5. Ja. Jag har försökt ta den lite på uppstuds där vid fötterna. Den är inte helt enkel. De ser inte helt nöjda ut, killarna. Ja, tufft att få ett break mot sig när det står fem lika. Ja. Då har vi Malte och Gusten som servar för set och match. Se om de kan hålla sin serv nu eller om vi får ett nytt break. Malte servar. Den är bra. Gustav trycker. Och han trycker. Igen. Pressar Melvin lite. Och nät som studsar i galler. 0-15. Andra serv. Harry gör en... Det var i galler då. Det var i galler. 0-30.
Ja, lite flytt. Var lite snäll lob. Men bra lob. Bra blockat av Melvin där. Ja, han går på Bashardan. Oh, den är inne. Harry slår nog ut den, va? Den är bred. Den ser bred ut. 15-30. Och den är lång. Lite försiktiga lobbar, men Gustav sätter den i nät. 15-40. Matchen lever. Oh, den är nog bra, va? Eller? Nej, den. Där har vi en lobb som blir lite kort. Den är också kort igen. Gustav pressar bra. Ja, han gör det snyggt. Ja. Riskerar inget utan lägger bara ner dem i hörnan. 30-40. En bra serv. En bra lob. Där Melvin blir lite kort men lägger ner något snyggt. Fake-smashen. Och den är kort. Och de breakar. De tar breaket. Mycket känsla på banan. Och vi har ett tiebreak. Melvin har tappat rösten. Den där svarfar. Ta han en medical. Timeout. Medical timeout, ja. Yep. Man kan inte spela om man inte har rösten med sig. Sjukt spännande. Mycket tajt. Ja, det var snyggt att de han tog en halstablett. Han är tillbaka på banan. 6 lika. Ett tiebreak då, va? Ja. Okej, här är servar. Och den går i nät. Vi har en andra serv. De är inte riktigt överens om vem som står den. Och den går i nät. Breaka första bollen. Ja. De är lite oens här borta. Men det är bara att släppa och gå vidare. Ja. 1-0. Det är Gustav som servar. En bra serv. Det smäller. Och Malte lägger dem snyggt på fötterna. Det är inte så mycket man kan göra då. Nej. Vi har 2-0. Den är ut. Vi har en annan serv. Det här är en fin lob av Melvin. Harry lägger ner den på Malte. Oh, en volleyduell. Melvin lobbar nere i hörnan på Harry. Harry lobbar den ner där. Oh, den rullar på nätkanten. Men går inte över. Så 1-2. Var det Melvin som servar? Oh, den brossar. Harry trycker. Smashen. Oh, den går över men träffar Galler innan. Så vi har 2-2. 2-2. Tillbaka. Och där tappar de nät. Men får det igen. Harry lägger ner den.
Oh, den är snygg. Och den blir kort där. Vi har 3-2. Ja, det är viktigt att hålla sin serv. 2-3 då. Malte servar. Och han lägger ner den snyggt i hörnan. Här är räddaren. Och den är lång. 3-3. Vi har sidbyte. Ja, viktigt att inte glömma. Harry skakar på huvudet. Är det glasen? Mm. En bra serv. En bra retur. Där trycker. Harry blir lite kort i lobben. Den kommer emot honom. Det blir svårt att rädda där. Ja, han trycker den. 4-3. Ja. Bra serv. Den går i nät. Han är lite för sent på efter serven. Ja. Och drar den i nät. Mm. 5-3. Ja. Melvin lägger ner den. Släpper bak den och lobbar. Blir lite kort. Malte trycker den fint. Gustav får en fällträff, men den går in. Malte trycker där. Oh, den är rädd. Melvin. Vi har matchboll. 6-3. Och de servar för match. Oh, det är en bra serv. Bra retur. Viktigt att se. Och den sitter. Snygg lobb. Och första matchbollen räddad. Mycket bra. Ja, snygg lobb av Melvin. Han ser nöjd ut. Ja. 6-4. Oh. Och det är en bra lobb igen. Och de droppar den. Men följer inte upp. Och Harry lägger perfekt boll i ner. Mycket fint. Ser ut som han skulle trycka på med sångaren. Så jag bara lägger den ner mot sidvägen där. Och vi har 6-5. Andra matchbollen räddad. Mm. Så 5-6. Ja, det är en andra serv på den. Nej, det var två servar. Precis, jag har två servar. Nu är det tur det. Ja. Nu är det andra servern. Oh, en snygg volley. Den lever. Melvin lobbar, den blir kort. Nu smäller det. Och där satt den. Ja, de gör det bra. Ja, mycket bra. Ja, tight match, men... Vi har två tiebreak. Ja, mycket tajt. Det kan bli gott hur som helst. Ja. Ja, det var bra jobbat. Ja.